Tack så jättemycket. Jättekul att få vara här. Jag vill börja med att tacka för att jag får medverka här på Forte Talks. Jag är ju faktiskt ansvarig minister för just Forte. Det ingår i min portfölj när det gäller högre utbildning och forskning. Så därför är det ju väldigt värdefullt för mig att jag nu så här tidigt som statsråd faktiskt får nära följa detta som har att göra med välfärdsfrågornas behov och forskning. Jättespännande att få lyssna på samtalet som var här på scenen. Jag ska se om jag kan kommentera några av de där önskemålen. Även om jag idag började min dag med att få svara på frågor som gör att jag ibland kan man liksom känna att man tappar lite tilltron till om vi ska klara ut det här som vi har, alla utmaningar vi har framför oss. För jag fick nämligen börja morgonen med att kommentera det här faktumet att vi uppenbarligen kan, jag är också ansvarig för rymden ska jag säga, så jag är också rymdminister, att vi uppenbarligen klarar av att liksom sätta liksom landstiga på baksidan av månen, vi klarar av att leta vatten på Mars, men man måste nu i dags dato ställa in den här historiska rymdpromenaden som skulle ske av två kvinnliga astronauter som skulle då gå på rymdpromenad utifrån den internationella rymdstationen ISS. Man fick ställa in det för att man på rymdstationen bara hade en rymddräkt i storlek medium. Ibland kan jag känna att det tär lite på det här. Jag som är ändå i grunden är en optimist och verkligen tror på människors förmåga och att vi gemensamt kan utveckla vår framtid och vårt samhälle till någonting bättre, så kan jag ändå liksom känna att det här är en sektor där vi pumpar in massor med pengar. Allt kostar pengar. Så det kan ju inte ha med kostnader att göra som gör att man faktiskt inte har två rymddräkter som passar de här två kvinnorna så de kan göra rymdpromenad. Och då ska vi veta att det inte är jättemånga kvinnor som tar sig hela vägen upp till att bli astronauter heller. Så att, ja, så är det. Men att säga någonting om de medskick jag fick här. En del av det som ni pratar om är ju lite lättare att ge en snabbare reaktion på. Vi har ju ett nytt mittensamarbete i svensk politik. Det är ju socialdemokrater och miljöpartister i regeringen och vi sitter där så länge vi faktiskt klarar av att hålla igång ett samarbete och leverera på det januariavtal som vi har slutit med Centerpartiet och Liberalerna. Och en del i det här avtalet handlar faktiskt om det här med fort- och vidareutbildning genom livet. Och inte minst att vi ska titta över de här möjligheterna till studiemedel också högre upp i åldrarna. Så att det var lite liksom lättare att relatera till där. Också det som handlar om labbandet och testandet i välfärden, så hade jag redan innan jag förberedde det här hade jag tänkt säga någonting om det som jag själv tillsammans med socialministern Lena Hallengren träffade på när vi besökte Örebro universitetssjukhus här i förra veckan. Där har man nämligen gjort det möjligt att man som distriktssköterska kan jobba kvar i sin verksamhet på 50% och samtidigt forska på 50%. Och det där tyckte vi båda två var väldigt spännande och jag tror själv att det här är sånt som vi behöver ha mer av för att på ett bra sätt och ett snabbare sätt fortsätta att utveckla det som vi behöver i välfärdens verksamhet. Man kan ha en fot i verksamheten och en fot i forskningen. Det tror jag är en bra grund. Så det tyckte jag var spännande det vi fick se där. Sen är det lite annat som är kanske lite svårare. Automatiskt först, digitalt sen. Det jag kunde ändå fånga upp där är ju ändå att någonstans här får vi inte glömma bort att vi har med människor att göra. Och det behöver vi. Det tror jag är en extra utmaning men också extra möjligheter när man jobbar just med välfärden. Och oavsett förändring så måste man ha människor med sig i den där förändringen. Och då människan med all sin komplexitet. Ibland kan det ju vara bra att ibland är det väl också så, vi måste ju klara av att göra misstag för att kunna fortsätta utvecklas. Så det vet vi ju. Samtidigt som att det kanske är bra att vi ibland inte bara rusar rakt fram utan tänker efter och är lite status quo ibland. Det kan man behöva göra också. Erkänna välfärdsyrkena som viktiga. Kompetens, arbetslivsutveckling.
Ja, absolut. Jag kopplar det också till viss del till det vi ändå försöker göra i svensk politik nu när vi har hittat ett samarbete på mitten. Och vi gör det för att alla fyra partierna i alla fall är överens om att vi ska fortsätta utveckla välfärden. Det är en ganska bra grund att stå på där. Individanpassa, sa Marika. Det jag kanske kommer in lite på det om jag nu säger. Nu har jag ju pratat jättelänge utan att ha sagt något av det jag hade tänkt säga. Så att jag får fortsätta här helt enkelt. Det jag skulle vilja säga så jag inte glömmer det är att jag ser verkligen fram emot att följa Fortes fortsatta arbete. Och jag är väldigt övertygad om att vårt samhälle behöver mer av tvärsektoriella lösningar. Och det säger jag eftersom vi vet ju att vi lever i en tid, och ni har berört mycket om det under de här två dagarna, att vi förändringar som går snabbt, samhället utmanas, vi har demografiska utmaningar, vi har en åldrande befolkning. Men mycket liksom också tack vare det som är vår välfärd, utvecklingen av arbetslivet och medicinska framsteg. Så vi har ju själva genom att göra det mycket, mycket bättre för oss också skapat oss egna utmaningar. Samtidigt som vi vet att vi har svårt att ta hand om våra äldre. Ekonomiska skillnaderna ökar trots många ambitioner om att det ska vara motsatsen. Stad och land dras isär i sina förutsättningar. Och vi är ett land där barn, vi pratade om det här tidigare också, vi är ett land där barn i utsatthet fortfarande missas av vår socialtjänst. Vi har strömningar av främlingsfientlighet där inte minst bristande tillit till välfärden är en sak som driver det hatet och den liksom fientlighet som utvecklas. Så kort sagt kan vi säga att det är inte så att vi saknar problem att lösa. Och regeringen har viktiga uppgifter att ta itu med, men det är klart att vi kommer inte klara det. Jag är väldigt, väldigt övertygad om och säker på att vi kommer behöva all er kunskap och alla era lösningar för att kunna ta oss an detta. Och i grunden handlar det ju för mig som, jag tror att ni hörde socialförsäkringsministern tala om det här på morgonen. I grunden handlar det ju om en övertygelse om att om ett starkt samhälle där alla är med och bidrar efter förmåga men också alla får liksom stöttning efter behov och som fångar upp en när man behöver det, och där är vi ju inte riktigt än. Men jag känner ju att vägen fram här är ju inte att var och en skapar sitt eget system, utan att vi bygger en välfärd tillsammans och skapar den trygghet som det kan ge. Och jag menar på att vi behöver satsa mer på det förebyggande arbetet. Om vi ska återknyta inte minst till socialtjänsten, så vill ju vi i regeringen att man ska jobba mer med insatser i tidigt skede, arbeta mer med uppsökande arbete. Och vi vet att, och vi skulle vilja att socialtjänstens insatser i högre grad än idag baseras på just vetenskaplig kunskap. Samtidigt som vi vet att det finns i organisationen mycket kunskap som aldrig liksom omsätts i handling. Och då kommer vi återigen tillbaka till det här att försöka hitta sätt att ta tillvara på det här och fortsätta utveckla. Och i det här fallet så är jag ju då väldigt glad över att vi har ett 10-årigt forskningsprogram som heter Tillämpad välfärdsforskning, som är då, som då drivs av Forte. Och som gör i samråd med Vetenskapsrådet och Forma. Så jag känner att det här är väldigt klokt. Vi ligger väldigt rätt. Jag tror att det finns många områden som vi kan fortsätta utveckla här. Och jag har ju själv, jag har varit engagerad i nationell politik väldigt länge. Jag var ju riksdagsledamot innan jag fick förtroende från Stefan Löfven att bli statsråd med ansvar för högre utbildning och forskning. Och har ju som det haft möjlighet att resa och möta olika välfärdsverksamheter runt om i Sverige. Och om man ska ta några ändå ljusglimtar som jag känner att jag skulle vilja lyfta upp här, för jag tror att vi också skulle behöva koppla på mer av forskning till detta för att kunna göra, ja, veta vad vi gör rätt och varför och hur vi kan fortsätta utveckla det. Så det jag tänker på är ju de här familjecentralerna. Det är ju ett sätt som man faktiskt har ändå, i min mening har man lyckats jobba på ett nytt och bättre sätt där man har lämnat de gamla stuprören.
Målgruppen är ju nyblivna föräldrar med små barn. Oftast är det liksom BVC, MVC, öppen förskola, kurator, socialtjänst. Och samhället samverkar och samlas i en verksamhet och målgruppen är i fokus. Den är generell, den är förebyggande och de som behöver få ett extra stöd får det. Nu sitter det säkert några här som säger att det där har vi redan forskat på och kan allting omkring. Så att jag kastar mig ut lite i det okända. Men utifrån det jag vet så är det i alla fall min bild att det här skulle vi kunna forska mera på och lära oss mera av. Och är det så att ni känner till fler sådana liknande verksamheter som antingen ungdomar, äldre eller någon annan målgrupp, då får ni jättegärna höra av er, för jag tar gärna del av det och får gärna inbjudan till sådana verksamheter. Men ett annat exempel som också är en viktig verksamhet som regeringen vill utveckla och som jag tror att vi behöver följa bättre handlar ju om människor som är utsatta för hedersrelaterat våld och förtryck. Och här i Stockholm har man samlat det här i en verksamhet som kallas Origo, men den ska också utvecklas på flera ställen. Men här jobbar polis, socialtjänst och vården tillsammans för att ge stöd och skydd till de som lever i hederskontext. Och tanken är ju att man ska kunna erbjuda en väg in, men man ska kunna få många former av stöd. Och att det inte ska hindras av myndighetssamverkan som inte fungerar och så vidare. Och det här, ja, för att ändå liksom visa på en del saker som jag vill peka på som minister för högre utbildning och forskning. Där jag menar att vi kan på ett mycket bättre sätt vara med att lösa både globala och nationella samhällsutmaningar. Och här har ju universitet och högskolor en väldigt viktig uppgift att fortsätta utbilda både för dagens och morgondagens arbetsmarknad och se till att utbildningarna förnyas, är långsiktigt hållbara, arbetsmarknadsanknutna och tillgängliga för många och också vila på vetenskaplig grund. Också detta berördes ju tidigare. Det handlar ju om att fortsätta utveckla utbildningarna, mera kanske korta utbildningar, utbildningar som man kan läsa samtidigt som man har ett arbete hur man kan få studiemedlet kopplat till detta för att få till det livslånga lärandet. Inte minst hur vi arbetar med artificiell intelligens för att fortbilda inom olika verksamheter. Där finns det jättemycket som man kan fortsätta att göra. Och lärosätena har ju en unik förmåga att genom sin forskning och tillgång till ny kunskap fortsätta att både utveckla, påverka och förnya det som är arbetsmarknaden både på nationell och regional nivå. Och fortsätta att se till så att man kan bygga på sina studier under hela livet. För det handlar ju också om det här att hålla ihop samhället, hålla ihop stad och land och inte lämna människor i en orolig omvärld utan liksom möjligheter att kunna ta sig vidare. Där tror jag att högre utbildning och forskning också måste spela en större roll än vad man har gjort tidigare. Jag igår besökte jag högskolan i väst och där kände jag att jag blev väldigt inspirerad av det sätt som man har jobbat på högskolan i väst för att se till så att fler kan känna att man kan fortsätta att utbilda sig och också få ett jobb genom högre utbildning. För det här är faktiskt den högskola universitet i Sverige som har störst andel studenter som kommer från hem utan akademisk tradition. Och det där tror jag också är viktigt om vi ska klara utmaningarna. Dels att vi faktiskt ska få fler som vill och kan läsa till de liksom stora välfärdsyrkena, lärare, sjuksköterskor och så vidare, men också många ingenjörer, att vi tar tillvara på all kompetens. Och då kan vi inte fortsätta ha det så som vi har det med högre utbildning, att det fortfarande är så att det är dubbelt så vanligt att du läser på högre utbildning om du har föräldrar som har en akademisk bakgrund eller inte. Och på högskolan i väst har man egentligen jobbat med två saker. Man har jobbat med en bostadsgaranti och man har jobbat med ett arbetsintegrerat lärande.
Och jag tyckte själv att jag kunde relatera till detta. Jag har själv läst på högskola. Mina föräldrar, far och morföräldrar har inte satt sin fot på någon högskola eller universitet. Och jag kommer ihåg när de har alltid stöttat mig och tyckte att det är klart att du som har lite läshuvud, du ska nog liksom plugga på högskolan. Men de kunde inte riktigt förstå vad jag skulle ha den där statskunskapen till. Eller nationalekonomin. Och vi hade liksom långa diskussioner om jag inte istället skulle välja sjuksköterska eller någonting annat. För dem var ju det en lägre tröskel när de kunde se en bild framför sig. Vad är det hon ska utbilda sig till egentligen? Och det menar man då på högskolan i väst, om jag förstod dem rätt, att en del av det här arbetsintegrerade lärandet har gjort att man liksom sänker trösklarna och får fler att liksom förstå vad är det jag kommer använda min utbildning till sen. Så ja, det tycker jag är spännande. Så ja, avslutningsvis, om jag ska försöka ändå säga någonting om, ni kanske redan har förstått hur det är. Jag och regeringen ändå tänker oss att vi ska ta oss an det här med högre utbildning och forskning från nu och framåt. Och det är egentligen tre olika områden, och det handlar om högre utbildningsroll och forskningens roll att säkra kompetensförsörjningen till svensk välfärd och näringsliv, där vi måste ta tillvara på allas kompetens. Och där det måste finnas goda möjligheter för människor oavsett bakgrund att fortsätta utbilda sig genom livet. För det andra så handlar det om det, kanske inte, men det kanske kommer in på det där med individanpassning, jag vet inte. Men för det andra så handlar det om att fortsätta att jobba för trygga högskolor och universitet, där både anställda och studenter ska kunna ha goda förutsättningar att studera vidare utan att behöva känna att man blir utsatt för sexuella trakasserier eller hot. För det ska vi också veta, att den akademiska världen är ju en värld med högre andel av otrygga anställningar. Och det vet vi från forskning, att det är också en miljö som tyvärr kan vara så att det är en större risk att utsättas för trakasserier och hot. Och det är klart att det begränsar ju i sin tur hur man kan ta sig vidare i den akademiska världen och hur man kan gå emellan kanske akademin och ett näringsliv och utbilda sig på olika sätt. Så det där, för mig är det viktigt att vi fortsätter att jobba med detta. Och för det tredje så handlar det om mycket av det där också Forte är viktigt att investera i kunskap som hjälper oss att tillsammans möta de stora samhällsutmaningarna inom klimat och hälsa. Det är väl de som är de riktigt stora. Men också att liksom mota högerpopulism och faktaresistent. Och här måste våra högskolor och universitet kunna vara en aktiv och ansvarsfulltagande del av samhället. Och där vi hittar en kombination av riktigt stark och fri grundforskning. För det måste vi ha, den nyfikenhetsdrivna forskningen. Men också mer av tillämpad forskning för att klara av att möta samhällsutmaningarna. Ja, det var väl ungefär det jag hade tänkt säga och lite till. Men som sagt, jag är väldigt övertygad om att den modell som vi ändå har i Sverige, den svenska modellen med en stark välfärd som ger en trygghet för alla, är svaret. Möjlighet i en annan form och mer utvecklad och kanske mycket, mycket, mycket mer digitaliserad för att få in den delen också. För så är det ju. Både hela vårdsektorn, men också utbildningssätt, de kommer ju att, har ju redan påverkats och kommer att påverkas ännu mer när det gäller digitaliseringen, både på gott och ont. Men alla de som är engagerade, inte minst i detta med artificiell intelligens ute på våra högskolor och universitet, de är ju väldigt noga med att säga att det är faktiskt människan som petar in allt det där som den där artificiella intelligenta personen sen ska använda. Så att det är fortfarande vi som styr, men jag hörde det här från scenen lite, att det finns en viss oro omkring detta med AI också. Det kanske vi ska ha, jag vet inte. Men det finns också väldigt, väldigt mycket möjligheter, både när det gäller utbildningar men också i hela vårdsektorn. Ja, och jag hoppas för er del att det här har varit riktigt bra två dagar där ni har fått fyllt på med många nya spännande idéer
som man kan tillämpa eller utveckla vidare. För det behöver vi verkligen om vi ska lösa det här tillsammans. Ja, tack för att ni har lyssnat. Stort tack för detta, Matilda Ernkrans. Du, alla mina frågor till ministrar brukar ju handla om vad ska du göra, vad ska regeringen göra, kommer lösningar och sådär. Nu ska jag formulera en lite annorlunda fråga. Du fick ju ett antal medskick som du skrev ner. Titta, älskar ministrar som antecknar, det är bra. Nu ska du få frågan då, om du skulle få önska från det här gänget, vad skulle du vilja ha dig från det här gänget? Det är ju ett stort och spretigt gäng, men några önskemål för att hjälpa dig och er i det arbete som du har beskrivit att regeringen ska ta sig an nu. Ja, nej, men jag tänker att jag var lite inne på det. Jag försökte liksom beskriva dels de olika liksom problem och utmaningar vi står inför, men också försöka ge lite så där som ändå jag tycker jag sett fungerar väl. Men ska vi lösa det här, så kommer vi verkligen behöva all liksom den samlade kunskap och erfarenhet som finns i det här gänget. Och ja, om jag ska göra något lite enklare medskick, så är det ju så att jag planerar ju också en ny forskningspolitisk proposition. Det brukar ju lämnas en gång per mandatperiod. Och där är det ju jätteviktigt att det också kommer goda inspel härifrån för att vi ska kunna utveckla det. Inte minst, jag gillar det här när man kan... när man liksom kan ta tillvara på allt. Det finns så mycket kunskap som i olika verksamheter som man kanske kan koppla ihop bättre med forskningen och tvärtom. Så det tror jag. Inspel till nästa forskning. Ja, visst, det är bra. Du kommer översköljd med förslag nu. Ja, men det är bra. Matilda Ernkrans, stort och varmt tack för att du var med här idag. Tack så mycket.